Så här gick det idag när jag kom ut i bilen. De har pangat den rutan och gjort inbrott. Så nu har jag kört i gymmet, jag städade upp lite grann och så vidare. Jag var omotiverad att ta fram kameran, om man säger så, direkt när jag kom och såg hur det såg ut i bilen. Det var glas överallt. Man är förvånad över hur mycket glas det kan bli av en liten ruta som är pangad. Men det komiska är, jag fattar inte varför skulle man få för sig att bryta sig in i en bil som är gammal och skruttig. Alltså, men det är ju knappast så att man kommer hitta någonting och bli förmögen på det, om man säger så, med en sån här gammal skruttig bil. Och det roliga egentligen, det är att det enda de har tagit, det är mitt kamerastativ, som först och främst är trasigt och dessutom saknar delar. Och jag tror inte det kostade mer än 400 spänn nytt. Så de har alltså tagit ett trasigt kamerastativ som saknar delar för 400 spänn. Och jag ska se, vänta, jag tror att... Ja, de tog mina träningsskor också. Det är allt jag ser att de har tagit. Mitt trasiga kamerastativ och mina träningsskor. Och mina träningsskor är fett ruttna, för er som inte vet. Alltså, de är så här... Jag har liksom varit plågad av hur ruttna mina träningsskor har varit nu ett bra tag. För att de är liksom... De är trasiga och de är slitna och så vidare, så... Jag vet inte, det känns som att det suger att någon bryter sig in i bilen. Och att det blev så här nu. 3 veckor ut. Bara tycks synd om mig. Livet jobbigt. men någonstans så tycker jag nästan synd om de som bröt sig in. För det var så här idiotin. Alltså en människa som bryter sig in i en bil. Snor ett trasigt kamerastativ som saknar delar. Och ett par gamla ruttna gymskor. En sån människa kan inte ha det lätt. Alltså det... Så nästan lite ledsen faktiskt för att det finns människor med de förutsättningarna som känner att de behöver göra det. Och så fanns det inte ett skit i bilen och en snor skräp, basically. Jag vet inte, det är synd. I alla fall, dagens avsnitt av det dagliga stålet blir lite svårt att spela in för att jag har inget kamerastativ. Dessutom så hade det låtit som fan i bilen eftersom att, ja, men den är öppen. Alltså rutan där bak är öppen så det blåser in när jag kör. Och dessutom så kan jag inte sätta upp kameran i gymmet. Så idag så tränar jag armar, men jag tror att jag får nog mixa ihop det med en annan, för det är alldeles för kort. Så det här är inte lönt att publicera i sig, utan vi kör... Vi knäpper med fingrarna, fast nu kan jag inte knäppa med vänster hand, och så ses vi imorgon. Godkänt. All right. Post workout måltid. Vi har, det får det syns. Vi har 70 gram cream of rice, 33 gram vassleprotein, blåbär, flingsalt och kanel. Very nice. Jag kan säga att dagens pass blev jävligt bra. Kom in till gymmet och jag har hittat ett gym nu. Där man kan komma in på förmiddagen. Man måste tända upp gymmet själv. Man väljer själv vilken musik man ska sätta på. Och sen så blastar man musiken. Så det blev ett riktigt dunderpass. Trots förutsättningarna. Och jag kan säga så här att jag har aldrig sett så sjuk ut så som jag gör nu. Så verkligen. Aldrig haft den kombinationen av hårdhet, fyllighet. Ådrig är allting. Allting bara är bättre än vad det någonsin varit förut. Så fastän det har varit mycket bullshit nu. Alltså, det har varit mycket skit. Alltså, det var, först var det ju det där med att jag knappt kunde gå på en vecka. Och det är ju värt att tillägga att den skiten gjorde ont också. Sen så blev jag kickad från Gymhouse. Den skiten suger. Som sagt, det är ju inte världens största deal. Det är med att träna någon annanstans. Men det är ändå liksom, det är inte kul liksom. Sen igår så fick jag den där p-böten på 800 spänn. Jag menar, det är liksom, det är inte värt att haka upp sig på. Så för er som, jag fick den böten för att jag hade parkerat för nära en korsning. Så det är 10 meter som är regeln, vilket jag visste. Och jag tyckte att det ser ut som att jag har 10 meter. Jag var 8,6 meter bort från korsningen och inte 10. Så jag fick 800 spänn böter för det. Så, jag menar, 800 spänn suger. Alltså, det finns mycket saker som jag hellre hade lagt 800 spänn på. Typ 3 stycken fina cheat meals ute i off-season. Hellre, till exempel. Och sen idag så blev ju bilen inbruten i. Rutan pangad. Mitt kamerastativ stulet och mina gymskor stulna. Så det blir ju... Det är utgifter. Alltså, det är onödiga utgifter. Det är... Det suger verkligen. Men jag tänker så här.
Jag tjänar ingenting på att haka upp mig på detta. Utan jag får bara acceptera att okej, ekonomin, det kom oväntade utgifter, det har kommit andra oväntade utgifter också. Skiten kostar alltid mer än vad man tror. Jag får låna lite pengar från min nästkommande månad helt enkelt. Alltså jag får liksom pussla ihop det på något jävla sätt. Så jag får liksom, det bara göra som, jag menar, man har inte så mycket val. Man har inte så mycket val. Fan vad gott detta var. I alla fall, allt det här bullshitet tänker jag att jag bara tittar bort. Jag behöver inte fokusera på det. Jag tjänar ingenting på att fokusera på det. Det ändrar ingenting för mig. Jag menar, jag kan ändå inte, jag kan inte trolla bort faktumet att bilen precis blev inbruten. Jag kan inte trolla bort faktumet att jag inte är välkommen på Gymhouse. Jag kan inte få tillbaka de 800 spännen från p-böten. Utan det är bara att gå vidare. Och jag tjänar ingenting på att haka upp mig på det. Hädanefter så får jag ju fan gå och mäta mina fucking 10 meter från korsningen. Så att jag slipper få såna här dumma p-böter. Och inte bara säga att det där ser ut som 10 meter. Ja. Detta smakar så jävla gott. Ni som har varit 3 veckor ut vet vad jag snackar om. Så egentligen skulle jag ha en fett chill dag imorgon. Nu har jag lite grann att fixa. Så efter jag ätit denna, då blir det att duscha. Sen så blir det att dammsuga insidan av bilen och bli av med allt glas. För nu är det glas överallt i baksätet. Och sen så blir det att tejpa igen rutan på något sätt. Och sen så börjar jag om 50 minuter. Vi får se om jag hinner allting. Jag ska hinna så mycket som möjligt helt enkelt. Alltså det här känns som att det här är liksom sådana basic test som man får liksom. Bara för att testa liksom. Men vi får träna på gym igen. Alltså gymmet jag är på nu är så fucking bra. Men kan jag... Ja, vi fixar så du får komma med och så kör vi ett pass. Fuck yeah. Vi kör ett pass där, det är skitbra ljus. Man kan välja musiken själv, det är nästan inga som tränar där. Det känns som att det är såna här test. Som man får hela tiden med motgångar. När Gud testar en. Och de testar kasta skit på dig. Bara för att se hur mycket krävs det för att du ska fucka upp. Och så basically. Om vi säger det, jag blir kickad från Gymhouse. Jag kan knappt gå på en vecka. Jag får p-böter. Det blir inbrott i bilen. Jag måste köpa nya saker. Någonstans så har det absolut ingenting med min kost och träning att göra. Det ändrar ingenting. Men om man är mentally weak, då kommer man bara, du vet, det har varit tufft nu, och sen så tar man lite extra, sen så har man en cheat meal, och sen så skippar man cardio, och vet, det har varit tufft nu, det har varit en tuff period. Nej! Varför? Det hänger inte ihop. Det hänger inte ihop, det påverkar inte varandra. Det finns ingen anledning att låta bullshit som händer i livet påverka annat som det inte behöver påverka. Och det känns som att jag tycker jag ser det rätt ofta. När någon har det tufft. Att de låter det drabba andra saker i livet. I onödan. Alltså att. Okej, men jag har haft det tufft nu på. Vi säger att jag har haft det tufft i gymmet. Och inte gått bra och så vidare. Och så kanske det liksom påverkar min humör. Det betyder inte att jag behöver gå runt och ha dåligt humör utanför gymmet. Det har ingenting med någonting annat att göra. Och på samma sak i den här situationen så känns det som att varför ska jag låta detta påverka mig? Det är bara tuffa vidare. Vad säger man? Det är som ett tåg liksom. Det är bara keep on going liksom. Som Doris i Hitta Nemo. Fortsätt simma liksom. Ibland så är det smartast att inte känna efter så mycket. Och just nu känns det som en sån punkt när det känns som en punkt när mycket bullshit har hänt. Det drabbar min ekonomi och jag är en sån person, jag är, ska man säga, ekonomiskt ansvarig, vilket innebär att för mig känns det för jävla dåligt om jag går minus en månad. Men att
oavsett, inte låta den ångesten jobba upp sig i mitt huvud, inte låta det bubbla upp, inte låta det ta mer plats än vad det verkligen måste, så att jag kan fokusera nu på att sätta kosten 100%, fortsätta träna 100% hårt och bara maila allting. Jag måste säga att gymmet jag har hittat nu som jag ska träna på nu sista biten, även fast utrustningen inte är i klass med Gymhouse, så kommer jag att bygga mer muskler och prestera bättre i det gymmet. För att till skillnad från Gymhouse så finns det stämning i gymmet. Alltså Gymhouse har ingen stämning. Det är skitbra utrustning, men det finns ingen stämning för det är helt dött där inne. I alla fall de tiderna jag tränade. Medan där jag tränar nu, det finns stämning. Det finns blod, svett och tårar i väggarna. Mm. I alla fall. Det var synd att jag inte kunde filma dagens pass för jag såg djurig ut. Men det var där. Det blir nog en lite kortare video idag. Men man får jobba med de förutsättningar man har. Och det är inte lönt att haka upp sig. Så du får jättegärna gilla videon. Droppa en kommentar ifall du har någonting att säga. Eller ifall det är någonting du undrar. Och så hoppas jag att du prenumererar på kanalen. Så vi syns i nästa avsnitt av Det Dagliga Stålet. Ha det fint.